Är allt bra? Ja. Jag ska till Cleon en stund. Du kommer väl till mig om det är någonting? Ja. För du vet att du kan ju prata med mig om allt. Du är säker på att det är ingenting som du vill berätta för mig? Varför gjorde du så här mot mig? Ja, vadå? Har jag inte givit dig allt? Har jag inte gjort allt för att du ska ha det bra? Och det är så här du tackar mig. Måste du svara mig uppriktigt? Är du fortfarande ren? Tjink! Nathalie. Du vet att jag älskar dig. Att jag alltid har vill ditt bästa. Det vet du. Precis. Och det bästa för dig är att du slutar träffa Ben Ali. Jag vet. Jag vet. Han har berättat om er vänskap. Det där är... Men Nathalie, lyssna. Den himmelska rikedom som väntar dig. Enorm, Nathalie, enorm. Men då måste du gå den rätta vägen. Du är inte vilken flicka som helst, Nathalie. Du är utvald. Du är Kristi brud.